Vad fan är det? Det är viking. Det är viking, det är en annan CP-skadad som jobbar här på kontoret. Jajamän. Med oss. Ja. Varsågod. Ja. Trevligt att träffas, viking. Ja. Trevligt att träffa dig med. All heder. Jättefint. Hej då. Hej då, viking. Hej då. Säg hej då, du viking. Hej då. Hej, hej. Hej då. Du är så duktig. Hej då. Hej då, Viksten. Hej då. Hej då, viking. Ove, varför pratade du med viking på det sättet? Hur då? Ja, som till ett barn. Och rufsar honom i håret. Och... Vad menar du? Det ska man inte... Alltså, CP har ju ingenting med ens mentala utveckling att göra. Det borde väl du veta? Ja, jo, självklart. Men jag tänkte på Downs syndrom kanske där. Vad menar du? Jag blev lite galet i skallen. Min systerson har Downs syndrom. Ja, det var väl honom då. Jag kanske... Är du ens CP-skadad? Det här var bara en liten pjäs som vi spelade upp för att konfrontera dig med dina egna fördomar. Just det. Som du har. Jag är egentligen helt normal. Ta-da! Fy fan. Helt ofattbart. Woo! Trodde du inte, va?